Nu ska vi träffa Trist tillsammans med Gun Tegner som kommer från Skåne, också Skanör. Hjärtligt välkommen. Hej! Trevligt att träffa er. Ska vi vara snälla och berätta var storvinsten ligger? Ja! Ah. Nej, det den ska... ligger där ibland. Varsågod och ta en lott. Tack. Oj, oj, oj. Där satt den. Vilket nummer valde du? 12. Bakifrån. Varför är det turnummer? Han som jag skrapar för någon annan, en släkting. Och hans siffror finns med där, plus. Ja, gemensam överenskommelse. Ja. Varsågod och börja skrapa. Vi får se vad det blir. Det är morbror Sven som ska få vinsten, just, helt enkelt. Just. Mm. Kör du? Ja, nu sitter morbror Sven vid tvn och... undrar hur det kommer gå, 250 000. Han är nöjd med starten. Mm. Nu deppar han ihop lite. Nej, tror du? Nej, men en liten... Hur gammal är morbror Sven? Neråt. Han är 83 eller 84, jag kommer inte riktigt ihåg. 2 på 100 000. Det var snabb, ja, det går... du. Vänta, ta det lugnt. Ja, men det är lugnt. 2 på 50 000, jag har koll. Okej. Okay. Ja, det blir någonting. Det vet jag. Det är det som är roligt. Nu avgörs på sista och det blev 100 000 kronor. Det var väl fint? Ja, det var fint. Dubbelt upp måste man säga då när man befinner sig här i Nyhetsbron. Absolut. Du får hälsa Svempa och kallas han Svempa? Vad sa du? Kallas han Svempa? Nej. Nej, man säger Sven bara. Sven. Morbror Sven. Morbror Sven, ja. Grattis, morbror Sven. Tack. Tack så mycket för att du kom hit. Nu.